Nu ska jag berätta för dig hur familj Oling kom till. 2021 så startade vi en familj Oling där vi var många som odlade mycket. Och nu ska du få veta hur hela den här odlingen kom till. I min familj så finns det ett stort driv till att odla i flera utav oss. Och man kan nästan säga att tanken till att starta en odling började vi nog prata om efter året 2018 när vi hade en extrem torka här på höglandet. Med tanke på min uppväxt som bondebarn så vet vi hur lång tid det tar att producera sin egen mat och få kunskapen om att producera sin mat. Så efter torkåret där 2018 så pratade vi lite lätt om att man skulle börja odla mer av sin egen mat. Sen efter flera oroliga år, till exempel pandeminåret och att det sen blev krig ute i världen och man bara märkte hur sårbart det egentligen var, så pratade vi ihop oss och bestämde att kan vi inte starta en odling tillsammans och vara många som odlar mycket. Så tack vare min mamma och pappa så fick vi en del mark att låna utav dem där vi skulle i huvudsak odla potatis och rotfrukter och lite lök och annat som vi hade möjlighet att lagra. Så våren 2021 så startade vi upp familjeodlingen. Så familjeodlingen består av 5 familjer. Det är min mamma och pappa, det är mina syskon med respektive och våra barn. Platsen där vi har familjeodlingen ligger precis jämte min stora systers sommarstuga. Och där på våren så hade vi ett projekt för att det var gammal vall som vi skulle bryta upp och börja göra till odlingsplatsen för alla dessa rotfrukter och grönsaker som vi ville odla. Med hjälp av min mamma och pappas maskiner från deras lantbruk hade vi som tur att vi fick hjälp med att plöja upp biten och sen så har vi haft jättenytta av deras lilla röda traktor 430 som vi har haft jordfräsen på och harv på så att vi kunnat bearbeta jorden utan att behöva slita ihjäl oss. Och det här var så himla roligt, så jag och mina systrar gjorde en skiss över odlingen och började planera för hur vi skulle bygga upp de olika bäddarna där det skulle växa olika rotfrukter och grönt som vi skulle skörda sen framåt hösten. Nu ska vi se här. Så blir det. Den är färdig sådd. Mm-hmm. Den är färdig med gulök. Den är färdig med gulök. Och den här halva är så gör vi lite nu då. Så vi satsar på kol. Kol-G! Åh vad bra det gick. Vi la inte jättemycket tid på den här odlingen första året och skörden överraskade oss, men det gav oss blodad tand och vi var så glada. Det här kändes ju härligt! Oj, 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 oj. Åh, vad roligt! Nu blev känslorna helt plötsligt mycket ut. Ja. Det är en månad. Nej. Ja. Det är 2 år. En potatis varje dag i... Nej, det är ett kilo varje dag är det. I samma stund som vi började planera för odlingsåret på familjeodlingen 2022 så utbröt ju kriget i Ukraina. I denna vevan så kände vi direkt hur sårbara vi är här i Sverige som inte har någon vidare livsmedelsstrategi. Och pratade ihop oss igen med mamma och pappa som har marken att kan vi inte göra den större? Och i den vevan så gick vi från att odla på en mindre yta till att ta över hela biten egentligen och utöka det maximalt. Så där 2022 så började vi skissa på en odling som inte bara skulle ge massa mat till oss själva, utan nu kom också drömmen av att kunna börja sälja grönt också. Att kunna ansöka om att bli primärproducenter
och få in lite pengar på det grönt som vi hade i överflöd för att kunna investera tillbaka i odlingen och betala tillbaka till mina föräldrar där vi fick låna så mycket maskiner av. Och vi planerade och jobbade på och förverkligade våran dröm och gjorde så många bäddar och gödslade på och drev upp planter och det blev så himla bra. Det blev så fantastiskt fin skörd så att vi till slut stod och sålde på en skördemarknad och fick in så mycket pengar att vi helt plötsligt kunde investera och köpa oss en potatisupptagare till familjeodlingen. Alltså vår helt egna potatisupptagare. Alltså det var verkligen en dröm som kom sann och det här gav oss sån otrolig glädje. Så nu ser vi så fram emot odlingssäsongen 2023 på familjeodlingen. Vi har redan gjort massa jobb och det ska bli så spännande att ha ett år där vi inte behöver bygga upp massa bäddar och odlingar utan att det mesta står färdigt. Utan nu kan vi fokusera på att göra sådderna, ta hand om plantorna och gödsla på och sen plantera ut. Så det ska bli jättekul. Och håll utkik, för som det ser ut nu kommer vi bjuda in till en dag på familjeodlingen där vi berättar om allting och visar er runt på odlingen. Och vi tror att det kommer ske i slutet utav sommaren. Och våga göra som oss att odla tillsammans. Du behöver inte vara familjen. Ta och fråga grannarna eller folket i byn och gör det så enkelt som att starta upp med att kanske bara köra potatisodlingen ett år. Men som sagt var, våga prova. Så detta var historien om familjeodling. Jag hoppas du har gillat den här videon. Så ge den gärna en tummen upp, en kommentar och jag blir jätteglad om du delar. Ha det så bra så hörs vi snart igen.